kanske du ska bara ha en var. Men något kul kan man väl ta. Ska få en kola. Rövstationen kanske. Pappa! Skjut henne som fan! Jesus! Jag kryper bak. Kryp, gubbe! Aj, aj, aj. Är du inne? Klarar du det, Fred, eller? Nej, nu bröt jag benet här. Jag vet inte vart han skjuter någonstans. Ah, bandit bak! Ah, jag fick... Då sköt du han eller sköt jag han? Vilken våning! Ja, det är jag. Det är jag. Ja, vi har väl springa upp på tårna. Jag måste ha ett murder. Vad fan är jag? Du har inte dött ännu. Ja. Han är där inne. Han har zombie på sig eller någonting. Ja, han är stendöd. Närstrydsen gäller då. Har du inte hållit det upp i LV eller? Han har någon